Johan är fotograf. Han gillar att lägga upp sina foton på nätet under en Creative Commons-licens som låter vem som helst dela och återanvända hans verk. Allt han begär är att det som använder hans foton också har hans namn så att man ser vem som har tagit bilden. Det kallas erkännande. Problemet är att erkännande är mycket krångligare än man kan tro. Det här är Emma. Emma skriver artiklar för en nättidning. Hon vill använda ett av Johans foton i en artikel hon skriver. Och det betyder att hon måste hålla ordning på vem som har tagit fotot, var det kommer ifrån och komma ihåg att ta med detta i den färdiga artikeln. Emma måste hålla reda på vem som har tagit alla fotona hon använder. Och om hon gör några ändringar så måste hon komma ihåg att uppdatera varje erkännande. Det är viktigt att det blir rätt. Om en bild används fel kan Johan bli upprörd och Emmas företag kan hamna i blåsväder. Commons Machinery arbetar för att erkännande ska vara enkelt. När någon som Johan delar med sig av sitt verk ska hans namn och den licens han valt vara inbäddad i den digitala filen. Den här informationen kallas metadata. När Emma laddar ner en fil och lägger in den i en artikel kontrollerar hennes program metadatan och lägger automatiskt in erkännande så det är lätt att se vem som har tagit fotot och vilken licens som gäller. Om Emma byter ut en bild kommer hennes program hålla ordning på vilken bild som ska ha vilket erkännande. Om hon försöker använda ett foto på ett sätt som fotografen inte vill visar programmet en informationsruta så hon vet att hon bör byta ut bilden. Samma stöd skulle kunna byggas in i alla webbplattformar, bildredigeringsprogram, musikprogram och videoredigeringsprogram. Detta är målet för Commons Machinery. Vi anser att det ska vara lika enkelt att använda Creative Commons licensierade foton som det är att licensiera dem. Lär dig mer på commonsmachinery.se.